Okej, Maria PH, du bytte sport för en dag. Jag åkte hem från skidläger för att komma hit och cykla. Hur känns det egentligen? Det känns kul. Jag hade planerat att vara här redan förra året. Passade inte riktigt i planeringen, men det känns kul att vara här i år. Hur hamnar du här egentligen? Vem har lurat i dig det här? Ja, det är min kära sponsor ICA som har lurat och lurat. Men vill att jag kom hit och gjorde det här tillsammans med dem. Så att på den vägen är det. Och vad förväntar du dig imorgon egentligen? Ja, det här är väl en liten annan grej, utmaning för mig, eftersom jag är kanske inte så van att hålla på så länge. Så jag har väl något slags mål och förhoppning att jag kan göra under 4 timmar. Sen har jag ingen aning hur det är satt, men det blir kul i alla fall. Jag vet att du kommer inte göra det här själv. Du... Nej, jag har ju med min pappa som ska vara lite hjälp kanske när det är som tyngst. Men det blir kul att göra det med honom, han är lite mer van cyklist än mig. Och vad har du för har du gått igenom all utrustning här nu så att du... Jag är utrustad på bästa sätt hoppas jag. Träck har försett mig med en bra cykel, så jag hoppas att den är snabb också. De säger det, så då är det bara upp till mig att försöka att det blir så. Ja, lycka till imorgon. Tack.